Yeah. A quick summary in Swedish. Swedish. To the camera. Actually, you'll look at me if you don't okay. mind. Yeah. And just a general recap of the round. Ja, men mycket, mycket bättre järnslag än förra veckan. Förra veckan träffade ganska många greener och många fairways, men inte nog många nära. Så idag kom jag lite närmare. Jag hade kanske säkert 6 chanser innanför 3, 4, 5 meter och några riktigt nära. Så det hjälper ju. Och sen träffade väl okej, ganska mycket fairways tyckte jag, så, och det är en tuff bana, jag spelas ganska lång fortfarande, kanske lite kortare idag än igår på träningsrundorna, men du måste verkligen vara på ditt spel här. I'll take your word. That's good. Lastly.